Jag valde estetisk dans eftersom att jag ville utvecklas inom dansen och lära mig olika stilar. Jag ville inte sitta stilla i skolbänken och bara plugga teoretiskt, utan jag ville väva in någonting som jag brinner för så att det skulle bli mycket lättare i skolan, vilket det har blivit. När jag valde att gå estetisk dans så tänkte jag att jag vill kunna plugga vidare på universitetet efter. Så därför var jag tvungen att få en utbildning som ger mig möjligheter till det. Och jag är även en väldigt aktiv person, så jag tyckte att dans var ett ypperligt bra val eftersom jag dansat sedan jag var 3 och det är något jag gillar att göra. Vi lär oss olika tekniker i danserna, hur vi ska uttrycka oss, hur vi ska förmedla en känsla med dansen, teori, var dansarna kommer ifrån. De dansstilar vi jobbar med är jazz, ballett, modern, street dance, locking och step. Vi får gå till gymnasten och lära oss att kunna utveckla vår dans till en högre nivå. Till exempel för att kunna göra olika hopp och olika vigmoment och volter. Jag tycker lärarna är väldigt olika varandra, men på bra sätt. För att det finns flera lärare inom samma ämnen så att man får olika vinklar på alla olika ämnen. Och gå i en gymnasium skulle jag säga att man kan vara sig själv. Du behöver inte ha någon status, du behöver inte pusha dig själv för att se ut som någon annan. Jag tycker Jenny är en jättebra skola. Jag tycker att det är väldigt socialt och man accepteras väldigt lätt. För att vi har väldigt många olika sorters människor på skolan. Så därför så kan man lätt vara vem man vill och det accepteras. Efter skolan så ska jag bli polis, men jag kommer fortsätta med dansen och jag kommer bära med mig allting som jag har lärt mig. Efter jag gått klart på Jenny så hade jag tänkt ta sabbatsår där jag antingen reser runt lite eller dansar lite runt om i världen och sen plugga vidare till att bli en brandman. Mitt råd till dig som ska göra ett val i nian är att du ska välja någonting som du verkligen tycker om, för det kommer bli mycket lättare med det andra som du kanske tycker mindre om. Gör någonting som du tycker är kul. Du kan inte välja en linje där du hatar hälften av ämnena, för det kommer du inte lyckas med.